uppsnöjning, så han kan stå rätt länge och köra utan att det blir problem med oljetrycket i alla fall. Vi får se då. Han var ju också med och nävlade igår med Svinton och gjorde väldigt bra ifrån sig. Har det gått sönder fram med den här bänkröt som ska ut ur bilen?